Tack Andreas för jättebra lovsångerna. Och tack Gud att han ger mig en gång till möjlighet att jag ska predika idag. Och det tar jättebra tid för mig och jag är tacksam för våra församlingsledare och pastor Andreas. Jag ber att du som är på webben och de som är här i våra kyrkan ska bli välsignade idag för att Gud är här och han närvaro är här. Idag min ämne är hur man kan dela evangeliet. Hur man kan dela evangeliet. Det är en jätteviktig och jättebra fråga. I våra kyrkan, inte bara här, men var vi är. Det är jättebra om vi vet att hur vi kan dela evangeliet med dem. De är inte Guds rike. Och de är syndare och utan från Guds rike. Att hur vi kan hjälpa dem. Jag ska läsa en text från Nya testamenten. Markus evangeliet kapitel 16. Vers 15 till 18. Här står och han sade till dem, gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Jag ska bara säga på det mening. Men där står efter det, den som tror och blir döpt ska bli frälst. Men den som inte tror ska bli fördömd. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala nya tungomål. De ska ta armar med händerna. Och dricker de något dåligt gift ska det inte skada dem. De ska lägga händerna på sjuka och de ska bli friska. Vad är tecknen? Och när jag ska säga att vad är tecknen? De som är troende är de ska tro. Jag ska säga ingenting idag på det. Det är inte min ämne. Men mitt ämne är hur man kan dela evangeliet. För att det är en befallning av Jesus Kristus. Befallning av Jesus Kristus är för hela världen. Men jag ska säga att han älskar för alla människor i hela världen. Och när han började hans ministeriet i Palestina i den tiden, i första året 100, där var många lärjungar
följer honom. Men han sa till dem att du går ut och delar evangeliet med alla skapelsen i hela världen. Jag ska säga att han älskar för alla människor i hela länder av världen. Och han dog för varje person på korset. För att vi måste berätta till annan personen att hur du kan komma till Jesus Kristus, för att han är bara väg till Gud och himlen. Det befallning av Jesus var inte bara för de 11 lärjungarna av Jesus Kristus, eller alla som följer Jesus Kristus i första århundradet. Men det befallning är för mig och för all de är troende. Du som är på webben, allt de är på Facebooken eller ska titta det programmen lättare. För alla troende, det är en befallning att du måste gå och dela evangeliet med dem de inte tror på Jesus Kristus. Men här är $1 million fråga. Att vad är evangeliet? Vad är budskap att vi går ut och delar med andra människor? Jag var privilegierad när jag var i Pakistan. Och jag undervisade en program som heter School of Evangelisation. School of Evangelism. Och jag gick i 41 olika kyrkan på morgonen. Jag tittar på min hemsida. Att 41 kyrkan i ett program för 3 månader. Så 41 olika kyrkor. Jag gick och jag undervisade under det program att hur vi kan dela evangeliet med muslimer. För att där är många muslimer, över 98%. Men när jag började i kyrkan, jag frågade att vad är evangeliet? Vissa sa att evangeliet är Jesus är son av Gud. Vissa sa att Jesus är utan synd. Vissa sa att han är Gud. Som sa att han dog på korset. Som sa att han var son av Mariam. Well, jag ska inte säga att alla svaren var fel. Nej. Men jag ska säga idag att vad Bibeln sa, vad Guds ord sa, är vad är evangeliet. Det är jättebra fråga och jättebra svara för oss att vi måste ha. I första Korintien vi ska ha svara på frågorna. Första Korintierbrevet kapitel 15. Och jag ska läsa fram vers 1. Här Paulus
skriver till Korintier troende att bröder, jag vill påminna er om evangeliet som jag predikade för er, som ni tog emot och som ni står fasta i. Genom evangeliet blir ni frälsta om ni håller fast vid ordet som jag förkunnade. Annars var det ingen mening med att ni kom till tro. Vers 3 måste höra. Jag förde vidare till er det allra viktigaste vad jag själv har tagit. När han själv tagit? När han var på väg till Damaskus. Jag själv har tagit emot att Kristus har är våra svar av de frågorna. Att vad är evangeliet? Att Jesus Kristus dog för våra synder enligt skrifterna, att han blev begravd, att han uppstod på tredje dagen enligt skrifterna. Förstå? Här är våra jätteviktigt svara. Att evangeliet är Jesus Kristus dog för min synd och synd för hela världen. Och inte bara dog, han var begraven. Och efter 3 dagar han uppstände. Det är evangeliet. Och det vi måste dela med andra människor. Att du måste acceptera Jesus Kristus och kom till honom. Men när vi vet att vad är evangeliet, vi måste ha en andra punkt jag måste dela med er. Min andra punkt är att när vi delar evangeliet med någon, det är jätteviktigt att vi måste känna hennes kultur. Känna till kulturen. När jag var i Pakistan, jag vet kanske 70% pakistani kultur. Men där är olika plats i Pakistan, där är en olika kultur. När jag är i Sverige, det är olika kultur. Inte samma jag hade i Pakistan. När jag tänker på Småland, kanske där är lite olika, lite. Nuria, där kan bli lite olika. Danmark och Finland kan bli lite olika kultur. Så vi måste ha som undervisning att vad är kultur av det person? Vad är bakgrund av det person? Här i Sverige, människor är från olika kulturer. Från Pakistan, från Afghanistan, Iran och arabiska talande och från olika länder. De har olika kultur. Vi skulle bli mer bra evangelist om vi känner
vad är deras kultur? Det skulle bli jättebra. Jag ser en exempel av apostel Paulus i Apostlagärningarna kapitel 17 och 16 till 34. Jag ska inte läsa. Men bara det är en exempel. När han åkte till Athens och han var en stor evangelist. Han var fylld med helig ande. Och han var fylld med passion för dem som var inte troende. När han gick till Athens, jag hoppas att han ber det till Gud hur jag delar evangeliet med dem som bor här i Athens. Han går till Athens i olika plats och han vittnesbörd är att han sa till Athens människa att jag visade att jag tittar många gudsbilderna i Athens. Och inte bara det, men han sa att jag ser en bild, det var en gudsbild, men där var står en okänd Gud. Jag tycker om att helig ande sa till Paulus, börja från här. Att de är människa. De följer en Gud som vet inte vem det Gud är. Nu vi som är medlemmen av våra ortodokskyrkan, jag hoppas att vi vet att vem min Gud är. Och när vi vet att vem min Gud är, det skulle bli ett jättestort privilegium att vi måste dela med andra människor att han älskar det också. Han också ger en exempel av en poet. Och alltså ser att jag läst som poesi av den också. Så han ger exempel till dem att hur du kan känna vem Gud är. Och sen han sa att du vet inte att vem din Gud är, men jag vet att vem min Gud är. Så jag ska introducera det, att vem det är. Så det är många människor här i Sverige, de känner inte Jesus. Vi vet och vi känner Jesus, så för att det skulle bli jättebra om vi introducerar honom till andra människor. Nummer 3. När vi delar evangeliet med andra människor, det är jättemycket stor privilegium för oss. Och inte bara privilegium, men jag ska säga det är vi är ansvaret för det. För att det är en befallning av Jesus Kristus för oss. Och jag ska säga att när vi delar evangeliet, vi kom ihåg att vi kan inte rädda någon. Jag hoppas
du förstår vad jag menar är. När vi delar evangeliet, vi kom ihåg att vi kan inte rädda någon. Vi kan inte. Varför? Jag hade 25 år ministeriet i Pakistan. Jag träffade många människor. De kom till Jesus Kristus, men som kyrkoledare hjälper dem. Och de kommer till Jesus och känner honom. Men här jag ska säga att där var som problem. Och problem var att de ledare tvingade dem att komma till Jesus. Vi måste inte tvinga någon att du kom till Jesus. Vi måste dela evangeliet, men det är inte våra jobb att vi tvingar någon att du måste acceptera Jesus Kristus. No. Våra budskap är kärlek. Så för att med kärlek vi måste dela det budskap av evangeliet med andra människor. Och jag har en erfarenhet att när som människa accepterar Jesus Kristus, när som ledare lärde dem till Jesus Kristus, efter kanske 1 år, 6 månader eller 2 år, när storm kommer i deras liv, de går tillbaka. Varför? De var konverterade av människa. Men när helig ande konverterar någon, efter 6 månader, efter 1 år, efter 5 år, när storm kommer i våra liv, vi ska stå fast i våra tro. Och jag sa att de stå fast i sin tro i Pakistan i problemen och när liv var inte bra. Jag vet att alla troende i Jesus Kristus är en, jag kan säga hitlist i engelska, av våra enemy. Och det är Satan. Satan söker för alla troende att de måste gå tillbaka. Och han har various tips och various väg för det. Jag ska säga att när en kompis, en vän av Jesus Kristus dog som heter Lazarus i Johannes evangeliet kapitel 11. Jesus sa att låt oss gå till gravarna av Lazarus. När de åkte där, Jesus sa till dem vad? Han sa ta bort stenen. Ta bort stenen från graven. Han inte sa att ta honom levande. Det var inte jobb av lärjungarna. Det var bara Jesus jobb. Men vad var lärjungarna jobb och som andra människor de var där? Bara ta bort stenen från grav av Lazarus. Så vi måste gå ut och där är många
anlikt dogmänniska i hela världen. Vi måste ta bort stenen från deras gravarna. Och sen vi kom tillbaka i hem och vi ber till Gud. Gud, du kan levande till dem. Du konvertera deras liv. Att de kommer till det. Och Gud ska göra hennes jobb. Han konverterar mig. Han konverterar dig. Så han kan göra hans jobb för att han är levande idag också. Nummer 4. När vi sitter med någon eller vi träffar med en person som inte troende Jesus Kristus börja med som ord att hur vi delar evangeliet med den person. Vi måste ha i våra hjärna, våra agenda att hur jag ska dela evangeliet med någon. När jag var i Pakistan, om där är en främling person, jag känner inte till dem, vad händer där? Jag går till den personen med en leende och ska säga assalamu alaikum. Betyder bara hej hej. En sen med det leende, inte hej hej. Nej, med det stor leende. Sen vi kan säga hej hej, jag heter Navid. Kan jag sitta där? Men jag vet att nu där är pandemin. Vi kan inte sitta med andra person i parkerna, i hållparkerna och som andra plats. Jag vet att nu det vi måste ha distans och vi måste bli försiktiga. Men det pandemin skulle bli inte för evigt. Det ska sluta i Jesus namn. Men jag säger, där är många möjligheterna var vi kan gå och sitta med en person och börja med en ord och dela evangeliet med den personen. Gud skapade oss olika i olika kulturer och våra natur är lite olika. Som är inte arg, som är glad i deras hjärta, men kanske de kan inte ha leende på deras ansikte. Så när vi går ut och delar evangeliet, vi måste ha en leende på våra ansikten när vi sitter till någon person. Nummer 5. När vi sitter tillsammans med en främling person, det skulle bli jättebra om vi bygger en relation med andra person. Vi har jättemycket möjlighet att vi kan dela evangeliet. För exempel, nu efter en vecka, nästa söndag, vi ska ha påsk när Jesus uppstände från graven. Halleluja! Och i hela världen människa vet det vad händer på påsk som heter Easter också, eller Resurrection Sunday. Men jag ska säga där är många möjligheter när vi kan dela evangeliet med andra personer. Till exempel, vi har här i Sverige, vi har jättemycket festerna. Till exempel, vi har påsk, vi har jul, vi har midsommar
Och som andra festerna också. Traditionella festerna. Det skulle bli bra om vi går ut och sitter med någon. Kanske i tåg också. När vi reser till Småland eller Uppland. Vi kan dela evangeliet med någon. Eller om vi tycker om det, jag vet inte hur. Sen vi kan dela en broschyr med dem. Som jag skriver, var kommer du vara? Himmel eller helvete? Det skulle bli bra om vi ger en broschyr till någon. Jag tycker om kanske när jag tänker att när jag ska ha en bra svenska och jag förstår hur svensk människa pratar. Sen jag ska ha en mikrofon och jag ska ha en kamera. Och jag ska ha en permission från kommunen. Och sen jag går ut och jag ska stå på en plats. Och jag ska fråga från varje person att vad du tycker om vad är påsken. Vad händer på den dagen? Vem är du? Vad är din religion? Gud ger dig en lång liv, men om du dog idag, var du ska gå efter det. Det kan bli en jättebra tipp att vi måste göra i framtid. Sen vi kan dela evangeliet i våra arbetsplats. Var vi jobbar. Jag jobbar här i skola. Jag är en modersmålslärare. Men jag jobbar i skola. Min eleven är från Pakistan. Han är från en olika bakgrund. Han är muslim. När jag började mitt jobb, jag träffade till det pojke och hennes pappa. De frågade mig vem du är. Jag sa att jag är en predikant. Jag är religiös lärare. Jag skrev olika böcker. Jag har olika YouTube-kanal av min tro och olika saker jag berättade till dem. Du har YouTube-kanal? Ja, jag har. Så kan vi visa? Ja, jag kan visa här. Så jag sa till dem att här är mitt YouTube-kanal. Sen, vad hände? När jag började mitt jobb i skola, där som andra eleverna frågade till mitt eleven att vem är han? Din pappa eller vem? Han sa nej, han är kompis av min pappa, men han är en präst. Han har olika YouTube-kanaler. Och olika kanaler. Så de eleverna är från arabiska, som från här i Sverige, från andra länder. De pratade med andra eleverna att Navid heter av det person. Och han har olika YouTube-kanaler. Och han är en evangelist. Han är en religiös lärare. Han är en kristen präst. Så en pratade med andra pratade med andra. Vi har kanske över 250 eleverna i stora skola. Men du vet, när jag efter 2 år,
när jag gick till det skola. Som vissa eleverna vet det vem jag är. Där är en pojke, jättebra. Han är svensk. Jag känner inte vem han är. Men när han tittar mig, han säger: hej Navid, du är jättekänd. Jag är jättekänd. Varför? Han sa: jag gick till alla din video du har på YouTube-kanal. Men i YouTube-kanal är inte bara i urdu eller engelska eller punjabi eller hindi språk. Där är flera i svenska, min broken svenska. Men de också visar det video. Så jag ska säga, där är en lite jobb Gud gör i olika plats. Och han kan göra var vi bor. Så jag ber att vi blir en evangelist och dela evangeliet i våra arbetsplats, är var vi bor, till våra grannar och andra människor, de känner inte Jesus. Jag ber att Gud välsigna oss, att efter pandemin vi måste ha en stor församling här i våra kyrkan från andra människor, de inte känner Jesus Kristus. Gud välsignade er.